Hej hej och välkomna tillbaks återigen till Från botten till toppen. Vi började förra säsongen i förra avsnittet, säsong nummer 3. Där vi, ja, om du inte har sett avsnittet så kan du jättegärna gå och kolla avsnittet. Det var en någorlunda intressant match. Vi ska möta Sheffield United i den här matchen. Som ligger, det är alltså en cupmatch. Carabao Cup som det heter. Det är väl, är det FA-cupen eller är det nej, det är inte FA-cupen. Jag vet inte vad den heter på nu för tiden. Jag har glömt bort vad den heter. Hette förr i tiden. Vi bara tar ett snabbval. Snabbval. Nej. Burridge får starta istället för Sheehan. Sheehan är lite småskadad så vi har slängt in någon annan på bänken. Skönt nu i den här divisionen att jag har 7 avbytare istället för 5. Harry Wright behöver inte sitta på bänken utan vi slänger med Ian Betteridge. Han har jag inte pratat om. Jo, det pratade jag visst om när vi fick in nya spelare till ungdomsakademin. Han är ju min backup på vänster ytterback. Vänster ytterback. Han är min backup till. Och jag fick lite rapporter härifrån mitt lag också om Greg Potts som utvecklas väldigt fint. 18 år. Kanske kan vara någonting att slänga in i någon cupmatch om vi får möta något sämre lag framöver. Som vi säkert kommer få göra. Så, dagens match. Vet inte om vi vill ska vi starta med McAuley på topp eller ska vi kanske starta med Andy Cook för att jag har ett löfte till honom att starta honom lite mera. Så vi startar med Andy Cook på topp helt enkelt idag. Så han får starta lite. Gordon, Parfitt, Williams, Castodo, Christodo Olo, Tutte, Burridge, Bola, Monte, Willan, Wood, Crocom. Ser bra ut. Ingen är fortfarande sugen på att låna in Sixten Molin. Vi lånar ut honom igen. Se om det är någon annan som nappar. Eller erbjuder att låna ut honom, rättare sagt. Då Sunking Sheehan. Nej, men det känns bra så där då. Får vi se hur vi håller ihop mot ett lag i ligan över oss. Det blir intressant att se. Ingen så där spelare. Är det här Stephen Island som det är Island? Ja, från City. Aston Villa och Stoke. Okej. Okay. Lite rutin på mittfältet där, ja. Ska vi se hur vi står oss. Som sagt, mycket Salford-publik. Intressant också, jag fick meddelande här också att förra säsongen hade vi sålt 900 biljetter, årssäsongsbiljetter. Och i år hade vi sålt ursäkta, jag har grejer i halsen här. Oj, Cook drar ner honom. I år har vi sålt 1400 biljetter, så en ökning med 500, vilket är, vad blir det? En 50% ökning av det vi har, eller 100, vad jag Crocom, 150% ökning eller något sånt där, jag vet inte vad man ska säga. Grabban förresten, inte han ifrån, han är ju en sjukt bra anfallare, vet inte vad Crocom gör där. Tittar vi på Grabban, jag tror jag var intresserad av honom, nej, fick inte titta på Grabban. Känns mycket möjligt att vi kommer åka ut i den här omgången. Sakko Bola försöker rensa bort bollen. Nelson, Monte, Tutte kan rensa. Kan vi klicka på grabban? Nej. Jag försöker febrilt klicka på grabban. Men han är väl precis släppt ifrån, skulle vilja säga, Southampton eller något sånt där. Oj, vad de rullar upp oss. Oj, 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 oj. 5 minuter, 2-0.
kanske skulle ha valt en mer defensiv taktik här. Här har vi grabban, 31 år. Han är från Bournemouth. Så var det, just det. Han har spelat i många olika klubbar. Han blev precis släppt gratis från Bournemouth. Det var därför jag kände igen honom så väl. Och jag försökte... Jag la till honom på önskelistan för att se om man kanske inte skulle hitta någon klubb som man kunde kanske få in honom. Men ja, 2-0. Grabban, två mål mot mig. Ja. Som sagt. Analys. Pressa grabban hårt. Här kommer han igen. Hattrick efter 16. Nej. Kanske inte behöver eller skulle ha startat så offensivt, men ja. Vi får se om vi kan få tag i bollen någon gång. Crocombe boxar bort den. Gilmore med ett skott utanför. De har ett bra lag, Sheffield United. Oj. 24 minuter, grabban, hattrick. Okej. Kanske är dags att justera om laget. Lite naivt kanske, jag vet inte. Jag tänkte att vi kör. Jag brukar alltid vilja försöka göra mer mål än min motståndare. Men nu har det ju absolut inte funkat på något sätt. Ska vi försöka slänga ihop en 4-4-2 på något sätt här. Har egentligen ingen naturliga yttermittfältare på så sätt. Men vi slänger ihop en 4-4-2 uppställning. Får vi se om vi kan få lite balans på mittfältet där. Oj. Tre mål efter mindre än en halvtimme. Nu då, kan vi ge svar på tal här. Bola. Kom igen, Cristodolo. Aj, Lampro räddar. Lampro. Bra namn. Stephen Ireland, 39 år och 2 millennium gammal. Sacco. Garbutt är väl också en sån här riktigt gammal räv, vet inte det? Skulle vilja säga det. Oh, härlig tackling av Manny Month. Bola, håller i bollen. Cook. Nu är det lite mer Salford för pengarna här. Mont slår en perfekt boll mot Cook. Spelar han in den? Varför spelar han inte in den när han har Gordon precis på ett perfekt läge? Oh. Typiskt. Ja. Vi har i alla fall stramat upp deras anfallsvåg. Och vi har faktiskt kunnat kontra lite här. Nu då, Cook. Visa att du... Visa att du vill starta och spela i mitt lag. Men det gör du inte med de här prestationerna du visar upp nu. 5,9 på Andy Cook. Ja. Kan bli ett trippelbyte i halvlek. Faktiskt. Oj, hoppsan. Aggressivt. Jag vill se något helt annat i andra halvlek. Några reagerar dåligt på det. Andy Cook. Skandal. McAuley får kliva in. Någon mer vi behöver byta. Perfect Williams kanske. Vi börjar med det bytet, får vi se om vi behöver tweaka det här lite sen. Snickra om det. Här McAuley. Jag tappar bollen väldigt enkelt där. Borde kunna täcka upp den bollen och slått ner den passen till Perfect Williams. Kan jag tycka. Garbutt måste jag kolla in sen. Här då, grabban kommer inte så långt den här gången. Får en chans till snart. Ireland till Fulton till Sacco. Burridge bryter. Han är alltid lite på gränsen tycker jag, Tom Burridge. Och jag gillar det.
Lite hård för så här. Christo Dolo, perfekt boll till Gordon. Uff. Den borde kanske ha satt också, jag vet inte. Efter två bra lägen nu. Burridge. Oh man, Manny Mount, han stod där och han var precis vid den bortre stolpen och kunde ju bara mörsat in den där om han hade varit på tårna. Tutte. Christo Dolo. Uff, den täcks ut. Nu är det vi som för matchen. Ser ni vad en liten utskällning kan göra? Burridge, kom igen nu. Jag känner att vi kan, om vi har lite tur, bita oss in i matchen. Parfitt Williams. Kanske bör bytas ut. Tror vi gör det. 6,1 håller ju inte. Har vi någon... vi slänger in Girolamo. För att se om han kan väcka liv på vänsterkanten. Här istället kommer Sheffield United. En Tex Baldocks inlägg här. Fulton drar på ett skott som jag vet inte vad han siktar på, spelartunneln eller något, jag vet inte. Ja. Timmen spelad. Fyra skott på mål vardera. Men ja, känner att vi haft lite otur med våra lägen än så länge. Kan vi få... Jag tror jag ska skrika lite på dem. Kräv mer. Stefan Island orkar inte spela mer. Och byts ut. Här då, snobollen där då. Nej. Crowcom fångar upp. Gordon är på väg ut, känner jag. Rhys Turner är på väg in. Man vill ju nästan plocka in Simmons egentligen. Men vi testar Rhys Turner istället. Hans målfacit från förra säsongen borde kunna spegla sig lite här. Kan vi få mer direktspel kanske? Och tidiga avslut. Något sånt. Nej. Vi har ju förlorat helt klart. Nu är det för sent att vända den här matchen. Men kan vi få in ett tröstmål så är jag ändå nöjd med det. McAuley. Jajamän. 3-1 har vi. Och nu är det egentligen bara att gå allt framåt skulle jag säga. Spelar ingen roll om vi släpper in två mål till egentligen. Ja, lite frustrerande att de mina spelare inte var på tårna från starter. Kanske lite som sagt naivt att starta med min 4-2-3-1 offensiva uppställning emot Sheffield United så här. Med facit i hand, men man vet aldrig. Hade vi spelat en defensiv taktik så hade vi kanske varit ändå så tillbaka pressade att de hade haft hela första halvleken då. Men. Här då, Rhys Turner har vi sett förut. Men det där avslutet känner vi inte igen, kan jag säga. Det är inget vi vill se träffa innanför ramen. Som du har gjort så många gånger förut. Lundström till Nisch. Oh, det är stolpen. Det ser ut som han klackar iväg den där. Det är lite skillat ändå. 5 minuter kvar matchen. Det är mest bara att spela av det här sorgliga kapitlet i för den här säsongen. Hoppas bara att vi kan hålla tätt. Så vi kan få upp moralen här. Turner ut till Christo Dolo som ja, troligtvis inte når den eftersom highlighten bara rinner ut i sanden. Många trötta spelare här. Vi ska försöka vila så många som möjligt inför nästa ligamatch. Det är Girolamo till McAuley. Ett läge till. Nej. Whelan slår upp den. Rhys Turner. Flera spelare i boxen. McAuley var där. Girolamo håller kvar bollen i anfall.
Till Bola. Till Burridge. In med den till... Uff, spela upp den där. Precis, ja. Nej. Ah, jag såg det framför mig hur 3-2 nästan var ett faktum. Nej, vi förlorar med 3-1. Vi blir utklassade, eller så här, vi blir utspelade i första halvlek av grabban från Bournemouth. Ja. Inte så mycket mer att säga. Vi var nedlagstippade och det var så det slutade. Vi fick pisk av ett bättre lag helt enkelt den här dagen. Och så enkelt är det. Inte så mycket mer att säga om det. Vi är ute ur Carabao. Jag kan inte ens prata nu. Carabao Cup heter den. Ska vi kolla lite snabbt vad vi hade för förväntningar på den. Är det FA-cupen? Nej. Vi sa vi att vi inte var. Eller? Och andra omgången. Vad är det här för cup egentligen? Den är inte ens med här. Ah, ja. Hur som helst. Vi möter Doncaster hemma i nästa match. Inga bud på Molin. Kom igen då. Jag vill inte sitta här och betala hans lön helt i onödan. 36 000 i månaden. Ut med dig och bli utlånad. Kan vi få honom, kan vi få honom utlånad som rotationsspelare kanske? Mm. Ingen som vill ha det. Scoutingmöte. Är så ont i ögonen med den där ljusa skärmen. De borde fixa en mörk skärm för den med. Ah, ja. League 2 som sagt. Är väl lika många lag i som alltid. Yes, 46 omgångar. Vi har 45 omgångar kvar helt enkelt. Att ta oss förhoppningsvis topp 7. Om vi tittar på inför säsongen så har vi topplag är Luton Town, Doncaster, Coventry, Bristol, Chesterfield. Som jag sålde någon spelare till, va? Det var inte han... Jag för mig att jag sålde någon spelare till Chesterfield. Han är i alla fall inte i A-laget ser ut som. Så nästa omgång är faktiskt en något av ett topplag vi möter faktiskt i Doncaster. Så ja, det är första hemmamatchen för säsongen. Ska bli kul att se och ta emot dem på Moor Lane här. Men som sagt, jag är nöjd fortfarande med min trupp. Ingen del att få panik utav ett kryss och en förlust så här på början av säsongen, utan vi kämpar på. Vi är som sagt inte tippade i topp i år, utan vi kommer harva oss fram i år och försöka bygga vidare på det fina lag vi har skaffat oss hittills. Men tills nästa gång, jag får se när vi återkommer ytterligare en gång, kanske mot Bolton. Det är ju också en match här i League 1 lag också. Så det kan ju väl kanske vara intressant. De här Punchon, oj, det är en grym spelare. Craig Noon, ja, det är ju typ Premier League-klass på de här spelarna. Nej, inte riktigt, men nästan. Det är väldigt bra spelare i League 1. Känns som League 2 och League 1 kommer vara, i alla fall League 2 får vi se, men League 1 känns ju som en riktig kanonliga faktiskt. Så ja, vi får se hur vi tampas med det här. Tills nästa gång så får du ha det så bra. Tack för att du har kikat in på det här avsnittet. Vi ses igen snart. Hej då, hej då!